3 months ago. Okay, boy. Ja. Snink, åh. Oh. Snink. Hatar det! Stanna genast! Gasa nu. Ja. Gasa. Gasen i botten! Åh, vad skönt det är! Läpp två! Läpp två. Vad är det då? Kanske ju. Fastnade någonting. Vad fan då? Fastnade någonting. Killar de själva transsexbolag. Vad hade de då? Vilken jobb idiot är du? Måste målva han! Fort ni kör av. Fan vad fort ni kör av. Jag vill inte göra det här. Vad är det här nu?
No. Hans laddar ut. Yes! Ja, det var jag. Moskvamatt. Är det nu då? Vad är det nu då? Fan. Sak till. Ska i målet som det är. Pissing! Min baby. Oh! Pissing. Hull. Isabel! Isabel ska få... Så får jag syskon. Nu vet jag ska få en lillebror. Ja. Åh. Ja! Foten! Ambulans! Älskling! Min baby! Ja, den här ju. Det här ju. Ja, det här är det här ju. Mattias. Det var det där ju. Tyst. Tydlig om du trycker på vänster. Det är det jag gör. Varför tror du på det? Din outfit att liksom... Härligt! Där har du det. Jag måste bli där innan alla kommer. Vad är det här då? Innan. Vad är det här? Vad är det här? I Paris. Var är flygplan? Var är det? Fan, vet ni inte om det här jag kom? Vad sa han alltså? Krånglig grejer. Rumpa! Nästa på fallskärm. Ja. Two-face. Ni båt. Fan, jag har på mig. Kör inte om mig. Det fanns om mig. Fanns om mig. Fanns om mig. Sluta. Sluta. Sluta mig. Snurra om mig. Kom, kör. Fan, kroppen! Fan! Kraschen också! Nej, kraschen! Kör nu mig lite! Sa till det. Det också.
Mireia. Move it. Warriors! Fire! What the fire? Fireball. Ball. Woo! The ball. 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 Short of a helvete, sí, voy a ver. Mi helvete iba a ir con tu cosa. ¡Le Schwan! ¡Upsesad! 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 ¡Le Schwan! ¡Sí, baby! Han hade gjort. Störta ner på berget. Kör den här motorcykeln. Seg motorcykeln. Seg motorcykeln. Seg motorcykeln här. Orkar inte köra upp här. Orkar inte komma upp här. Kör upp då. Ni kommer inte så upp här i den här motorcykeln. Ni orkar inte köra upp här. Ni orkar inte köra. Skit. Motorcykeln orkar inte köra upp här. Fan, det är sakta. Fan, då kör fortare in, se vad jag gör. Kör fel vem? Kör fel också! Kör fel också! Kör fel också! Kom inte upp här med den här backen. Den här motorcykeln. Störta ner. Kör fel också! Fan! Kör fel också! Som vanligt. Woho! Han är tid! Större! Ah! Vila! Åker ner här också. Kommer inte ens fatt. Så åker ner här också, hej om den. Ja, hej om, bye. Fan, åker ner här också. Bara. Kör fort det. Kör fortare i segan mot mycket. Jag ser inte bara. Sakta går såhär. Gasa på fan. Gasa på. Vad ska man göra? Gå upp hit. Dålig motorcykel. Jag orkar inte köra upp här. Egentligen. Nu då? Cykla ner. Ja, cykla också. Cykla hela tiden. Tryck på fel knapp också. Cykla fort som fan. Cykelmästare. Mästare i cykling. Kör fel också förstås! Kör fel också!
Vete. Ahora vas a hacer la ciclera. Cicla. Cicla, sigo. Cicla, sigo. Merci. Cicla, por favor. Si llega a la ciclera, comida. Aquí, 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 aquí. Sonríe. Sonríe, sonríe. Me fatto. Allora. Rockstar Games. Rockstar Games. Fanny della non lo possiamo fare. Io la non lo possiamo fare. Prendetela. Prendete la live. Yeah. Oh. Sono un po' ciclato. Ricorda, ricorda. Scusate, ricorda, ricorda. Ricorda, ricorda. Quanto si cambia? Non scolo si cla! Tuki! Fonti a tunnel! Fanno! Non si avvia! Intrigan! Fan, sei tu! Sei fuori! Rom, salvan! Sure! Sure! Helvete! Sure, jag ser mig över. Fan, det var pissigt. Så här är det ensam. Kör fler, kör fler. Kör det ensam. Här är det bara. Wow, jag vänder mig. Ta då! Det är mål också. Fjärde är det ensam målet. Nej, skitar jag vidare. Vänder jag vidare. Ja. Skitar vidare. Hatar inte att komma in på mål! Hatar inte att komma in på mål! Tvart jag DNF! Nej, bort med den! Skit i det! DNF fel det! Ta bort DNF! Tvart jag fan in DNF, DNF bara stör! Förstör att ropa! DNF bara förstör att ropa! Förstör alltihopa. Allt blir förstört med den här DNF. Alla som kommer på mål. Alla som kommer på mål. Så här bara. Tyvärr. Gossip girl. Vad fan är det här? Vad är det här? Vad är det här? Vad är det här? Vänta, jag är beredd. Vad
No, no, sí creo. Spring de Deo. No me son de cómo lo vendo son de día. Para firmar el control. ¿Cómo lo vendo son de día? Kommer och vänder sig om, vänder sig om, vänder sig om. Spring då för helvete då! Men spring upp då, Sego! Varför är det race? Upp här också. Vänd om mig! Upp då! Laggar ni fast, laggar ni fast. Lagga vi passar. Sådär. Hur är det? Haha! Ja. Sen då? Filma du hellre på det här då! Se på helvete! Vad fan? Kameran jävla vänder sig om. Det var en kamera som ville spänna om. Kameran jävla vänder sig om. Han har haft skubbas runt. Dyka, dyka. Ska jag dyka direkt när man är här? Han har gått fort här. Ska jag dyka direkt när man är här? Han har gått fort snabbare. Det gick direkt när jag får den här då. Kolla. Kom nu då! Var ska man nu då? Fan. Vad är det här med race? Upp segel. Ja. Vad är det här med mig? Ja, det är tomt. Sånt stressar. Vad fan då? Herregud. Vad hittar det här hans? Men vänd dig på den här kameran hellre! Sluta vända om, vänd dig om något annat. Kameran vänder sig om. Det är omöjligt. Det här var omöjligt. Wow, den där! Vad är detta för någonting? Det var en här bokmarka. Som är här. Här är det, rör det här. Hohoho, roligt! Äntligen var det lätt parkour. Sen då? Som det här. Fan! Helvete! Hatar folk för mig. Hatar folk för mig. Hatar folk för mig. Tålar folk för mig. Simma och vänder. Fan då! Sär helt enkelt simma. Upp till helvete och se vad helvete jävla kan jag titta. Upp säger jag fan. Upp till helvete, upp då! Särgubbe. Särgubbe.
Kommuner. Super. Här har... Förbannade kameran kan du sluta vända dem. Vända dem så konstigt. Hela kameran håller på att vända sig om lite grann. Jag trycker bara springspaken. Vänder kameran som kommer som samtidigt. Det var fel kameran. Kontrollen. Förbannade kontrollen! Sluta vända dem. Vänder allting om sig såhär. Kameran ska inte vända sig om när man trycker på den här spaken. Ligger de glapp på kontakterna? Kontakterna ligger på varandra. Ska inte röra sig på den här spaken som inte. Ska du gå här? Ja. Ska du gå här? Gå här. Sen då, upp här. Vars kom han då? Fan. En gubbe här kan springa. Upp du gubbe. Ja, det ska man ja. Sen då. Varför dig? Vad fan då gubbe här kan han springa rätt väg. Gubbe. Gubbe här kan springa rätt väg. Springa. Sen då, upp här. Upp här. Upp här. Upp här. Ja! Fan, vad stannar folk för mig? Tror ni folk är före mig? Ni är före mig. Fan då! Fort och kör! Råslaxi. Vad heter hon då? Ihåg. Kör ni någon då? Upp här. Klart, det ser jag på. Gissa vad som är upp här. Förbannade kameran flyger inte om. Så jag kan inte röra gubben när kameran flyger runt. Jag tycker att det är inte bra. Sen då? Vad fan! Fan, du går ner också! Gå ner också! Helvete! Fan! Sist igen, varför jag? Hoppa ner också! Hoppa ner också, varför jag? Hoppa ner också! Vänd om kameran jävel. Evelina. Emmis. Hälsa att du är underbar. Vart ska man hans? Ge bort. Spring uppe. Orkar det? Spring här under. Och sen tillbaka igen. Fan. Sen då? Det är fast här hans. Kom in hans här, kom in hans. Låt du det. Kom fan igen hans. Kom igen, här är det. Här är det. Upp här, här är det. Det går inte! Springer på jävla fucking fitta där. Men rör hur det är. Sådär, nu.
Spring. Sigue, Roma. Quit. Satan. Sendo. Mira. Batnet. Sima, maledetto! Nel sim del siete, lo scrivo dov'è? Scusi, mi... Scusa, su... di te rispondere, non mi sembra... Non mi sembra, sì, non sembra. Di che lei fuma, non sa mai. Oh, tu che forti fai me? Tu hai la forti di fare me? Cosa sei? Tu più alto. Tu hai la forti di fare me? Tu più alto. Sendo. Oh. Oh. Eh? Fai fermo. Fai fermo. Sì, te a ver si hay nada. No. Afán de los Springer. Organ Strike. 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 Tu che lo sei? Hot racist! Hot racist! Hot racist! Hot racist! Hot racist! Upp till fan helvete då! Gubbjävel! Sitt vad jag gör! Kameran bara flyger omkring! Eller bara flyger omkring! Kameran bara flyger omkring! Flyger omkring hur som helst! Sitt vad jag gör! Fel på kontrollen. Kontakterna ligger på varandra. Någonting. Så är det i alla fall. Men nu då? Ska gå här i alla fall som vanligt. Det är rörigt. Ska gå någonstans då? Så kommer jag ens gå. Ja, här. Här. Vänta, vad här? Tack. Skiter, fan, skiter. Vakat med, fan, skiter. Stressad. Stress. Stressad med den här skiten. Stressgrejer. Stressrace där. Jag uppstressar när andra ligger före mig. Gå inte, kör med andra. Gå inte, kör med andra. Gå inte, kör med andra. De blir uppstressade. Uppjagade. Ja, för lugn och ro. Slippa stressa. Slippa stress, köra. Stressa. Andra ligger före mig. Nu då? Fan, nu då? Nu då? Fan, nu då? Här. Här mig. Ja! Yeah! Åh, fan, herregud. Som jag är ensam och får slippa stressa. Här ska jag vara ensam. Slippa
sleep downstairs. Whoa! Stress for you. Faccio lei il salvo si passa stress salvo io piovo in fronte di fra me cioè il salvo si passa stress come molo si prova di DNF fa come molo fa come fa il naso fa quello. Slipa stress, scena sulla villa, scena Hunter Sveglia Bill. Hunter Sveglia Bill. Oh, come siamo? Sieni tra le bocche. La scuola. Si può flimmer. Es una epilepsia. ¡Tango! Yo lo sé. ¡Fan, el de! ¡Shot el de! ¡Helpe, chao! ¡Fan, epilepsia! Con la vita cosa si fa per fare questo. La sento a dare. Fa andare, la sento. Cosa si fa? Sciolto che sia bello. Cosa si fa? Non si può fare. Lasciamolo insieme per te! Lasciamolo insieme per te! Lasciamolo per te! Sluta krocka med allting, man! Kör fast med den där. Kör fast i allting. Kör fast i allting! Gasa. Titta i detta. Titta i den här cyklarna för det som jag hoppas. Sluta hoppa. Jag hoppar med cykeln. Naken hund. Tokiga folk före mig. Fan! Åh, så kan jag också. Det också! Fäll den här fittrejs. Satrejs. Ni också! Fan, den är för! Nu.
para. Nudo, és com nudo. Ara ve la. I anar. Wow! Va anar. Fas com a. Fas com a no! Gente! Ho fer, ho som. Fa, vull fer! Fas com a! Tuki. Men fan vad då? Fast händer det. Nej, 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 nej! Spring, fan. Vad är det här? Vad är det här? Buss jävel. Buss också. Hon har buss också. Stressad, jag måste köra ensam. Sån här race ska jag köra ensam. Sån här race ska jag köra ensam. Det bara går. Skit vad det är. Jag pissar alltihop. Så uppstressad folk tar mig. Jag kör här på. Helvete! Hål här inte. Jag håller inte. Förbannat! Sprängs också! Sprängs också! Förbannat är det! Fittvis jävel! Sprängs också! Bilen. Bilen. Helvete ska sprängas. Men kör din CP fan! Du kör ju fel! Hata den här skiten. Går att nära. Går som jag vill. Går som jag vill. Snubba upp stressen av den här skiten. Får de upp. Måste köra en regler. Parkourrace måste köra en ensam. Går inte köra varandra. Med upp stressen. Kör i lugn och ro. Kör i lugn och ro. Så här grejer man kör i lugn och ro. Vad kan du då? Så grejer man som kör i lugn och ro. Gå inte. Men kör lite snett eller? Men kör lite gubbe eller? Parkour-grejer. Parkour måste jag köra ensam. Parkour måste jag köra ensam. Vad tog du? Parkour? Parkour måste jag köra ensam. Vad tog du bara? Vad fuck? Fakta. Jag har den. Stress kör. Stress, stress. Stress. Stress kör. Nu då? Men sen då? Svart jävlar. Helvete! Men fan då? Men fan då? Sitta på ett lur hela tiden. Lur och göra natt. Lur och göra natt. Det går ju inte fan! Stick då för fan!
¡Melzón! No. Destrozado al final. Pas trop coupé, c'est ça. On dit trop coupé. Oh! Oh! Faut pas me serrer le théâtre! Il file. Ça file. File-le. Vita. Stop là, le fit. Stop, blombe ça. Blombe ça, vraiment. Chaleur, le dé. C'est le fond, score. Allora, non è buono il re, non è buono il re. Fanno il DNF. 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 Sky Mall. Stress here. Stress here. Yo! Middle. Middle, Vera. Get the book. Get the bookmark and you can get the bookmark. Never got luck. Get hunt. Hunt it. Det finns nära att välja. Kolla på det som finns. Vad är stolpen här? Vad fan har stolpen mitt här? Skriade förstör. Förstör sladdar. Först när jag slår. Nej! Stopp då! Stanna man. Kör fel också. Bara gasen och vattan. Bara gasar hårt. Jag ska åka förbi och förbi. Kör det sen. Kör mitt segobil. Du blir bögelse. Kör.
kör fortare. Ska inte höra det. Vet du vad jag gör nu också? Vet du vad jag gör nu? Mästare blir så här. Kör inte om mig här! Men kör i sidan. Jag blev blöt och här, blöt och här. Det är bra. Kör aldrig om mig. Kör då lite, nu kör du med mig! Fan! Kör! Helvete, jag kör det, fan, jag kör det, helvete, fan, jag kör det, helvete! Jag ska iväg. Slå. Slå. För helvete, kör det, helvete, kör det, kör det, kör det, kör det, kör det! Sa till dig. Uppstressad. Jävla uppstressad.
Yo lo sé, Belda. Hvað var það að segja að það er það? Hvað? Hvað er ég að farsu? Hvað er ég að farsu? Sjöð fórt að faðan. Kör fort fan! Åh nej. Flytta med alla saker i vägen. Det också, det också, det också! Upp då för fan! Fint! Kör då! Kör då för fan. Yes! Så där är han sen. Vad ska man nu då? Vad fan ska man egentligen med den här skiten i det? Jag borde gå här. Glöm till den. Vad fan ska jag egentligen? Hej ska jag. Sen då? Sen då? Jippi! Och flyger. Stopp! Stanna här! Flyger utanför. Backa tillbaka fan. Tillbaka för fan då! Se på henne. Vad nu då? Yeah! Yeah! Hur fort? Gasa! Gasa på! Gasa för dig! Se på! Gasa då för då! Stopp! Händer något! Händer inget. Kör vad du kan, man är en sego. Fan då! Stå till mål! Nej, kör det liksom själv, men kör det ensam. Fan, kör det ensam. Spring du, Bude.